inte heller. Väldigt kul att se er här. Och väldigt roligt att det är så många som vill vara här och fira det lilla förträffliga fårets alla dygder. Allt det där som vi kan ha så roligt utav på många olika sätt. Och som finns representerat här. Det är lustigt, hela tiden växer det ut med nya områden som fåret lägger under sig. Och den senaste erövringen är att ingå som material när man knypplar. Det var väl ingen som tänkte sig det när man drog igång knypplingen för flera hundra år sedan. Det skulle gå och knyppla med ullgarn. Men det finns det. Jag ska strax lämna över ordet till Gunilla Paitau Sjöberg. Som är en i ullkretsar mycket känd person. Ulldrottning. Hon kan allt om ull. Skrivit böcker, är konstnär, kursledare, samtalsledare i forum. Och hon kommer att hålla ett litet invigningstal. Klockan 11 så kommer nästa stora punkt i programmet. Och det är när vi ska dela ut vår egen guldbagge. De trodde att de var ensamma om guldbaggar i Stockholm. Och ni har väl sett hur den ser ut. De vet inte ens hur en bagge ser ut. Men detta sker i forum som är det här runda rummet som är bakom ryggen på er. Vänder inte om utan titta häråt. Klockan 11 är det. Då får det ett stipendium som vi har instiftat för några år sedan. Och Eva Alfredsson, skinnerskan, är mycket, mycket värdig mottagare av stipendiet. Det är jätteroligt. Nu lämnar jag över ordet till Gunilla. Och så önskar jag er tre riktigt trevliga fårdagar här i Kil. Välkomna. Så. Välkomna hörni till årets viktigaste händelse, fårfesten i Kil. För alla fårvänner känns det så. Det här har ju blivit världens mötesplats. Ett centrum för kunskap, inspiration, glädje och möten mellan vänner, både gamla och nya. Jag tror att folk kommer från hela Sverige hit och från utlandet till och med. Ni kan tänka på det hörni, om 50 år sådär. Jag var där, som G.V. Persson brukar säga. Jag var där när det var det 12:e året. Då när tussrisen hade fötts precis och blommade lagom till vår. Och där man kunde plocka tovade blåbär i skogen. Det är ni. Var finns det annat än i denna magiska plats som Kil är? Stefan Holm och doktor Gunilla på tv. De får nog nästan liksom krypa tillbaka lite, för de har ju inte satt Kil på kartan. Det är faktiskt alla ni som kommer hit och naturligtvis gänget bakom festen. Det är ni som har satt Kil på kartan, för ni kommer ju hit allihopa. Så stor applåd till fårgänget. Snart. Jag är inte riktigt klar än. Hör ni, temat för den här dagarna är ju faktiskt kärlek. Får älskad. Alltså. Och när jag ser er alla stå här nu så tänker jag, herregud, är det rea på Ullared eller vad är det som gör att det är så mycket folk här? Nej, på den här festen så är det ingen rea, men ni kan utan vidare göra fynd och riktiga klipp, det kan jag tala om. Men framförallt så kommer ni att få drabbas av en känsla av kärlek, förälskning, fårälskning, ursäkta mig. Det man måste ändra lite språkbruk när man kommer hit. Jo då, vad händer när man blir förälskad? Jo, man tappar liksom lite sans och förnuft. Man blir lite förvirrad och lite förtjust och lite berörd. Och ja, man blir liksom berusad, förförd. Och så, vad händer? Jo, plötsligt så hittar man sig själv med ett ljuvligt doftande fårlår under ena armen. En stor, vacker, tjusig fårfäll under den andra armen. På ryggen har man en ryggsäck som är fylld med två tröjor. Handstickade vackra. Och dessutom strumpor och lite garner och lite nålbundna vantar. You name it. Alltså det blir väldigt lätt att man blir förförd. Och sen kommer man då hem och så tänker man där liksom vid dörren, jaha, hur ska jag lägga upp det här nu då? Jag har ett litet förslag. Ni kan tänka er så här då.
Men kära Nisse, jag fick inte hjärnsläpp där i Kil. Jag blev bara så förälsk... Nej, jag menar, jag blev så ohyggligt medveten om hur lite vi gör för miljön. Vi måste börja leva ett bättre liv nu och tänka på utsläpp av koldioxid. Du förstår att de här tröjorna som jag köpt, om de skulle komma från Kina, då har ullen kommit från Australien först till Kina. Och där blir det massor av utsläpp i Peking så att folk inte kan gå ut. Och sen ska allting fraktas till Sverige. Och tänk så mycket olja det går åt. Vi kan ju inte hålla på så. Det är klart när det finns svensk ull att vi ska ha svenska tröjor. De är ju lokalt producerade. Och de som bor på landet och håller får, de ska ju inte heller känna att de måste gå och köpa eller att vi ska gå och köpa fårkött från Nya Zeeland med sådana transporter, utan det ska ju vara svenska får. Och så att jag vill göra en god gärning. Jag vill stötta den svenska fårnäringen. Och då får vi ju också ett Sverige som inte bara är ett stort buskage, för korna har ju redan lämnat in. Vem ska hålla öppet här? Nisse, har du tänkt på det? Ja, och sen Nisse, så måste jag säga det att jag kunde ha köpt billigare tröjor på henne som har varit akryl, lite polyester, polyamid och sånt. Men det är ju olja alltihopa, och det är ju det vi ska sluta med, har alla sagt. Utöver att de har sagt att vi måste öka livsmedelsproduktionen och egenproduktion och allt möjligt annat i det här landet. Håller ni med? Ja, men så det kan vi ju inte gå och köpa akryltröjor, det går ju inte. Och sen har vi det där med fleece. Alla har väl hört talas om mikroplastpartiklar som åker ut vid varje tvätt och som åker in i alla levande organismer. Vi kan ju inte heller hålla på med det. Ja, och sen så har jag ett glädjens budskap till dig. Jag tänkte mig så här, när vi sitter på den här fina ullfällen framför tvn tillsammans, vi på pläden och med ylletröjorna på och yllesockorna, då blir det ju väldigt varmt och mysigt. Väldigt varmt blir det. Och då kan vi ju faktiskt sänka värmen inomhus med 1 grad. Och vet du hur mycket vi sparar då? Jo, vi sparar 5%. Faktiskt 5% på elkostnaden. Och ännu mer, därför att man kan ju... Ja, man kan ju det här... Man behöver inte ens stryka och tvätta den här rullen. Utan man kan bara ha den och ha den. Den där vänfan på invigningen, hon sa ju att hennes gröna gamla tovade jacka var 25 år gammal och aldrig tvättad. Och jag tyckte den såg ganska hyfsad ut i alla fall. Så att man sparade tvättmedel, vattenkostnader, tvättmaskin. Ja, man bara vedrar, sa hon. Man bara hänger ut och vedrar. Och då förstår ni att då är det inte bara 5% vi kan spara på elpriset, utan mycket mer. Och jag sparar min tid. Ja, jag har räknat ut att det blir sådär en 1500 faktiskt per år. Och då är ju de här sakerna skitbilliga faktiskt. Det har man ju betalat av på 2 år, så är det bara plus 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 sen. Och så kommer vi ju närmare varandra också. Det får man ju tänka på, det är en bonus. Ja, kära vänner. Man skulle kunna säga mycket om det här med vad man sparar och vad man gör för gott. Men jag hoppas att ni alla känner nu att ni gör en god gärning när ni går in och handlar de här rullsakerna. Inte bara den goda maten, utan också de goda kläderna och de andra sakerna som finns här. Skäms inte för det. Var stolta för att vi bidrar till en god utveckling i Sverige och i världen. En bättre miljö för barn och barnbarn. Ja, jag tror att jag ska vända mig till några människor bakom mig. Inte riktigt än, Kate. Jag har några ord till. Nej, men jag måste ge den, komma med en liten varning här. Skämta aldrig med en värmlänning. De kan ta er på allvar. Jag har ett exempel bakom mig här. Marianne Andersson. Var är du? Där. Du får stiga fram och visa. Du måste komma fram och visa dig lite här. Marianne. Så här var det. För så där den 16 år sedan så var jag här och hade 3-4 kurser med finrusföreningen. Ni vet väl om att Värmland har de finaste finrusfåren i Sverige. Det här är Mecka för finull. Och det var, jag fick komma till den fina föreningen och ha toningskurser. Sen sa jag till dem efter sista kursen: nu har ni lärt er allt, jag kan inte komma hit mer. Och då sa Marianne: men vad ska vi göra då? Så sa jag: men gör en fårfest, sa jag då. Inte tontanande, det var ju liksom ett skämt bara sådär. Ha lite kul.
ja, vi har kul nu. Jag måste säga, Marianne, att jag är helt överväldigad. Jag har ryggen mot dig nu för att de ska höra vad jag säger här. Jo, jag är överväldigad över det som har åstadkommits här. Alltså att det här skulle kunna bli så stort och praktfullt och så bra och så fin stämning. Så utomordentligt lyckat alltihopa. Det kunde jag väl aldrig tro när Marianne satte igång med sina kompisar, ska vi tillägga. Ni såg kanske när jag viftade med min pinne här att det var lite svarta prickar på baksidan på det här hjärtat. Det är ju så här i alla relationer, äktenskap och så vidare, att det finns lite prickar. Men på det här stället så finns det inga prickar. Det här är en välbegagnad pinne som jag har plockat fram för det här tillfället, där det kan vara lite strul, lite hemma och sådär. Men här glider allting som på räls. Jag är stumma beundran Kate och alla ni andra över vad ni uträttar här. Stort tack. Nu tycker jag de är värda en stor applåd. Och så önskar jag er en trevlig... Som ni förstår så har vi inte repeterat det här på något vis. Det blir lite krångliga scenbyten och sånt. Men sen är det också så att när själva invigningen är förrättad, banden är klippta, ett på vardera hållet, då säger det bara puff, så är ni borta allihopa. Och det är vid det tillfället som man brukar tacka av den som har hållit i invigningen. Så där kör vi tvärs om. Det gör vi nu. Nu tackar vi Gunilla med dels en bukett tussris förstås, men också ett litet lamm. Och köra noll. Nej men gud, så fint. Oj. Vad glad jag blir. Ja. Nu är påsken räddad och alla år framöver.